precis varit hos en kompis på väg hem. Jag var 17 vid tillfället, skulle precis fylla 18. Gå bort! Vad är det som har hänt? Fyra, varför är du nedslagen? Det var fram en timme och frågade oss vad hänt. Jag fick låna hans telefon. Så jag ringde honom. Här kom hans telefon direkt. Han var hans kompis. Precis, det var från någon, jag vet inte vem det var, det var någon som hade lagt ut sin telefon eller någonting. Syrran har blivit nedslagen. Och efter honom. Ta den jäveln! Kör på! Gasen är bort!